välkomna till en helt ny video. Och jag är ju då i min nya lägenhet. Och ja, bakgrunden så här, det här är väldigt provisoriskt. Jag är alltid liksom, ni vet ju, allt är i processen till att bli bättre. Så det kommer vara lite, ja, i de kommande sminkvideorna så kommer det bli alltså lite så här, ja, oordning möjligtvis i bakgrunden. Det kommer ju upp väldigt mycket alltså inredningsvideor av just den anledningen att jag hinner inte göra så mycket annat, för att jag håller på flytta, det är bara jättekort kvar i skolan och jag måste bli klar med allting. Och därför så är det lite så här, oj oj oj. Så nu kommer ju lite de här sminkvideorna i skymundan. Nej, men de kommer lite senare. Så det är därför. Men i alla fall, i dagens video så ska jag har en tröja här under. Jag vet inte varför den inte syns. Men i dagens video så ska jag testa era favoriter från 2020. Och ja, det var lite svårt liksom så här. Jag fick ju väldigt många svar, men inte inom alla kategorier. Så det var inte helt lätt. Jag var ute i liksom snön och hämtat paket och grejer, så det är panik. Så därför jag ser lite. Ögonskuggspaletten jag ska testa, för jag tänker att jag kör ögonen först, för det var ju ett tag sedan jag gjorde det. Det är en från Morphe. Och jag blev jätteförvånad att den här kom upp. Men oj. Men den ser helt enkelt ut så här. Så det är då Morphe's palett tillsammans med Maddie Ziegler. Så den blir väldigt intressant att testa. Jag har ju testat väldigt många paletter från Morphe. Och det jag upplever, alltså min sminkspegel är lite långt ner så att ni liksom vet. Det jag upplever med Morphe är att de är väldigt bra liksom för sitt låga pris. I och med att man får väldigt många skuggor för en liten summa pengar. Så på så sätt så är det ju väldigt bra av Morphe att kunna ge ett sånt billigt pris. Alltså jag har liksom inte ens hunnit tvätta mina borstar. Jag har lite panik över det. Det måste ju sättas igång. Det var så länge sedan jag filmade en sminkvideo. Jag vet inte riktigt liksom hur jag ska göra. Men okej, vi sätter igång med paletten och ser vad den har att erbjuda. Den har ju då många... Det är lite konstig uppsättning av färger. Jag älskar de skimriga. Men de matta är lite konstiga. Håller ni inte med? Vi börjar med den skuggan. Nej, den ska nog gå bra. Vi tar Crushed. Inte alls pudrig. Jag tar en fluffig borste från Flair. Inte liksom superbra pigment. Det känns, i och med att det är en röd färg så brukar det dyka upp mer. Men i och med att den inte var så pudrig så är det inte heller jättemycket som dyker upp. Så nej, hittills not so good. Jag vill gå in med den här skuggan som heter Go Home. Och då tar jag just en Morphe borste också. Från Jaclyn Hill paletten. Wow. Jag tror att det är lite skillnad, för att de här borstarna från Morphe, de är lite hårdare. Alltså själva stråna är hårdare. Så jag tror att det kan vara en anledning till att skuggan blir mer liksom pudrig med sån här borste. Och därför uppvisar mer pigment. För nu känns paletten mycket bättre. Ser lite fläckigt ut.
Ser ni att det ser lite liksom fläckigt ut här? Det kan bli okej sen. Vi tar den här fantastiska skuggan. Nej. Det var länge sedan jag gjorde en cut crease. Så jag tänker att jag tar min MAC Paint Pot. Och så gör vi en liten enkel cut crease. Så att skuggan ska kunna appliceras bättre. Och synas mer. Inte superbra, men ändå helt okej. Skimrig skugga. Känns liksom lite torr. Sedan tar vi bara den här första skuggan. Och lägger emellan i övergången. Sedan vill jag applicera den svarta skuggan med en snedskuren borste vid fransraden. Till primer så sa ni faktiskt ingen, så jag tänker att jag ska ta en som jag inte har testat så mycket. Men som jag tror många är mångas favorit liksom. Det kanske inte är just en primer. Men det är ju en strobe cream från MAC. I färgen Gold Light. Eller använder folk den här som primer? Kanske. Förmodligen inte. That golden glow, ser ni? Wow. Jag tror jag använt den här en gång sedan jag köpte den. Och det var ju inte bra att man inte gjort det. Nej, men okej, nu är det nytt år. Ett nytt sminkår. Vad vill ni liksom se mer på den här sminkkanalen? Inom liksom smink. Jag vill ju börja köra med collabs med andra. Det hade varit jätteroligt. Att lite olika kända personer får komma hit och så sminkar vi oss tillsammans. Men det är ju corona, så det ska man inte göra. Men något sånt. Det hade varit väldigt roligt. Gud, vilket glow man fick. Oh my god. Ja, den foundationen som ni... Oh, herregud. Den foundationen som ni tyckte att jag skulle testa, som var er favorit, var The Physician's Formula. Och jag har ju en ganska mörk färg, så vi får se hur det här blir. Jag tror att den här är... Oh my god, det är så här. Kul. Den här lär ju vara väldigt prisvärd. Luktar lite konstigt. Nej, men alltså den luktar verkligen. Det är inte alls så mycket täckning som jag tänkte mig. The healthy foundation. Ja, jag är förvånad. Men det är också det som är inne i hela sminkvärlden. Att just ha såna här foundations utan täckning. Så den ser väldigt fin ut, bara att den luktade horrible. Men färgen blev ju jättebra. Jag måste spraya in någonting här. Så jag har ju mitt smink i den här. Men vilken fin outfit jag är.
Jesus, vad det är snö där ute. Så vi tar bara Anastasias Duo Set. Och så tar vi baksidan av min Juno and Company sponge. Och duttar in det här typ överallt. För att det ska liksom jämnas ut. Och inte vara några liksom tydliga linjer. Concealern som ni ville att jag skulle testa var Clinique Even Better All Over Concealer and Eraser Anti-Surness Corrector. Lite mörk. Luktar ingenting. Ja. Jag spillde mina byxor. När den floffade upp. Jag behöver ta bort det nu. Åh fy vad hemskt. Då har man en fläck där. Man ska sitta naken och sminka sig. Det är ju en sak som är säkert. Så man inte förstör sina kläder. Det här är färgen MN3. Som är sponge. Känns inte superkrämig. Det ser faktiskt väldigt fin ut. Super nice. Okej, av någon konstig anledning så har jag två olika löspuder. Först har jag ett... Jag tror att det här är en tester från Sephora. Så ett löspuder från Becca. Som ser ut så. Och sedan vad ni faktiskt tipsade om var det här från Inika. Mattifying powder. Jag tror att det här har silke i sig, så jag kommer se ut som en clown. Men jag kommer se ut som en läskig människa efter det här. That's what you do. Så. Då får jag upp lite här. Och så måste jag dutta in. Så att det inte blir några lines. Och så doppar vi. Procent silka tänkte jag säga. Nej, men det är silka i det, vilket gör att det ser otroligt lent ut här under. Men det är också det som gör att man får brutal flashback. Men självklart ser det superfint ut. För att det blir, alltså alla porer försvinner. Men ser ni också det här mörka strecket? Och fy vad det kliar i mina sätt här. Oh! Och det är också liksom... Men alltså, what the fuck händer? Det är ett supermatt streck där när jag satte på så här. Ser ni? Nej men alltså, det är så fult. Jag tror att vi får spraya på lite. Jag vet inte vad som händer nu, om det blir någon kemisk reaktion. Bara kan dutta ut det här strecket i pannan. Nej, det är kvar alltså. Ser ni? Oh my god, strecket är kvar. Strecket, alltså jag får panik. Och det kliar så fruktansvärt. Hoppas att det försvinner. Bronsen som ni tyckte att jag skulle testa, som var er favorit, var Chocolate Soleil Bronzer from Too Faced. Som luktar så sjukt. Men hallå, ser ni att det är små bubblor på? Ser ni? Ser inte jättenice ut liksom. Jag tar min favoritborste, det försvinner säkert. Åh, herregud. Först tar min favoritborste här från Flair. Den är rätt grå. Inte så varm. Jag tog heller inte en jättemörk färg. Eller finns det fler färger? Jag kanske bara tog den som fanns. Den ser liksom grå ut. Alltså gud, min panna, det ser jättefin ut förutom här jag tog puder. Det ser superkonstigt ut.
Jag fick lite mun här, känns som. Och det smakar gott. Väldigt läskigt. Jag tycker jag ser så konstigt ut. Jag insåg att jag hade glömt den här. Det här är alltså en brow från MAC. En brow flick taupe. En brow shaper. Som jag helt hade glömt bort. Jag blev lite förvirrad, för jag vet inte vart någonting ligger någonstans i min lägenhet. Så det är så jäkla svårt. Alltså, åh det här strecket, alltså jag får panik. Nej, nu gör jag så här. Det måste gå att få bort det här. Nu vet inte jag vad som hände, men det blev jättekonstigt i pannan. Jag har i alla fall inget streck kvar. Men jag ser så grå ut. Rouge slash highlighter som jag ska testa är från Natasha Denona. Alltså svindyrt. Som är då glittrig och där. Jag hatar den redan. Det är därför jag hatar skimriga rouger. För att porerna kommer fram på ett helt obehagligt sätt. Alltså jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt för vad ni får bevittna. Är strecket tillbaka nu igen? Ja, där är det. Där är strecket. Nå, folk gillar ju det här med pinky cheeks. Alltså jag har ju varit borta för länge, jag kände det. Kan den här försvinna? Kan den här matta delen försvinna från mitt ansikte? Varför framhävs någon finne här liksom? Jag tar en läpppenna som heter Bianca, den var från Kaja. Alltså jag vet inte varför jag blir så arg, men alltså jag bara, det blir så när jag liksom, jag bara vet inte vart någonting är någonstans. Jag spillde på mina byxor, sminkprodukterna ser ändå helt okej ut, men ändå inte. Så jag ska testa i alla fall en ny mascara, inte en ny mascara, men en ny mascara för mig. Som är från Hourglass, som ser ut så här. Så nu får vi se hur den här presterar. Det är väldigt så här naturliga fransar. Jag gillar ju liksom superklumpiga fransar. Så helt okej, men inte värd priset om man faktiskt istället föredrar klumpiga och att det ska gå snabbt. Jag vill ha lite mer brunt på läpparna. Det här är Cork från MAC. Jag har ett gloss från Beauty Act som jag verkligen gillar. Så, och det var den här färdiga sminkningen som blev mycket jobbigare än vad jag hade tänkt liksom. Vad tycker jag? Ja, alltså rougen blev ju väldigt mycket. Nu ser det liksom helt okej ut ändå. Men ja, det är lite kaos. Ansiktspaletten, just de här färgerna fungerade ju väldigt bra ihop.
Men som sagt, det var ju väldigt konstiga färgkombinationer. Så jag vet inte riktigt vad jag tycker om paletten. Men jag kommer nog absolut att använda den igen, för att det fanns ändå den naturliga skuggor. Så den här älskar jag att använda. Och mina byxor, alltså. Ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så det är jättekul liksom att ni uppskattar mina flyttvloggar så mycket. Men som sagt, vi får inte glömma varför jag är här, och det är ju för att jag har sminkat mig väldigt mycket inför er. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Tryck tummen upp och följ mig om du inte redan gör det. Så ses vi igen på söndag. Jag vet inte vad det blir för video, men vi ses då. Hejdå!